Hej och välkomna till en ny Vlogmas-video. Jag lägger ut en video varje dag i hela december. Jag heter Sanna Hedman och jag går förskola programmet i Gävle. Och jag bor här i Borlänge. Jag är jätte... så här. Jag har haft i castor oil och jojoba oil. Och så håller jag på så här. Jag är så jävla torr i hårbotten. Och jag såg igår att det bara flagnar och ser vidrigt ut. Så att... jag behöver duscha, så att, men jag tänkte att jag gör det här först så kanske det blir lite fukt. Eller hitta någon, Isabella tipsade om någon grej som hon hade fått tips av från Jonna. Mina två små lilla systror. Så att jag lär väl prova någon sån också. Men jag är också väldigt tunnhårig, så jag hoppas att det här stimulerar lite hårväxt. Det är fredag just nu när jag spelar in det här. Andreas slutar vid 12. Han ska på julbord ikväll. Och då ska jag äta någonting gott. Jag har inte bestämt vad än. Men nu skrev Bella till mig. Eller vi pratade precis i telefon också. Att hon ska till Borlänge och shoppa. Handla lite julgrejer. Alltså det är ju Borlänge för mig. Det är ju storstan för mig. Att man åker iväg till Kupolen. Handlar liksom allt man ska ha till jul och sånt där. Och nu bor jag här. Men i alla fall, hon ska hit. Och då var jag så här, men gud, jag måste ju passa på när det är någon som kommer liksom till den här stan i alla fall. Men jag hinner inte. Alltså jag måste skriva klart den där uppgiften som ska in idag. När Andreas kommer hem, då ska han klippas och grejas till julbordet ikväll. Jag är full med olja i håret. Jag måste duscha. Jag har massa att redigera och allt sånt där. Så att vi kom fram till att när Bella är i Säter, då skulle hon hämta ett paket. Så då skriver hon att nu är jag i Säter. Då beställer jag lunch. Och så kommer hon hit och äter lunch först. Så behöver jag inte ut och iväg och så. Men vi hinner ändå träffas. För vi ska ju dit på söndag. På söndag är det första advent. Det är ju inte när ni ser det här. Men, och då har vi lite planer. Och då ska vi först till mamma och pappa på så här söndagsfika. Alltså vi har alltid typ söndagsfika nästan. Men då skulle de till Bella och hennes sambo till jul, på julmarknad i Gävle. Bara för det. Så då var det så här, men shit, när blir nästa gång då? Det blir typ julafton. Om vi inte hinner klämma in någonting. Nu har jag stått på den här liksom. Så. Det här var väl smidigt. När hon ändå ska hit. Behöver jag inte stressa med att skölja ur det här heller. Då kan det sitta ett tag. Det blir bra. Alltså Bella är snart här. Och Tacotarian står det 55 minuter till 60 minuter. Jag tror det ska vara snabbt. Alltså klockan är inte ens 11. Det är väl inte många som beställer nu. Fast det kanske är det också att det inte är. Det är inte riktigt lunchdags än. Jag har snabbstädat lite i alla fall. Alltså snabbstädat lite. Antingen Samsung Galaxy S23. Eller iPhone 15. Vad betyder det då? Snabbt. Bäst överlag i allt. Men främst kameran då kanske? Men jag säger så här, ja. 77 poäng fick iPhone, 86 fick Samsung. Antingen av 100. Övergripande betyg. Ja, iPhone 15 får 10 av 10. Galaxy har fått 9,5. Men inte bättre att bara ta Samsung då? Och så köper man andra. Men iPhone är rosa. 48 och 12. Ja. I megapixel. Samsung har 50, 12 och 10. Forever in your heart.
måste bara göra det inte nu så kom. Det är lätt. Hallå. Kom fram till George. Mm. Oj, hjälp. So sorry. Blinded. Nej. Vad gör du för något? Jag gör lite. Vad då för något? Förspray. För det. Så det ligger på plats. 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 Thais och plats. Plats. Hur är det med svensk ligger på mig? Hur bra som helst. Är det så? Thais. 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 Vad tycker du? På plats. Jo. Mm. Oh. Ser du någonting? Då kan vi vrida spegeln. Men den här lika på att det är så bra. Okej, tack och tack. Tack och tack. Huh! Det blir 700 spänn. Yes. Hallå. Hallå. Vill jag ju ta en bild. Ställ dig fint nu när du ska ut på galej. Och så ler du. Du ska ha kul. Titta in i kameran. Stäng med den. Rätt upp ryggen. Satt där. Okej. Okay. Tack. Vad fin den här var. Fan, det såg så himla fint ut. När vi kommer. Jag har precis lämnat av Andreas nu på julbordet. Och alltså, det är halt ute, det är mörkt ute. Och här vid Romalpina är det så jävla mycket lampor och tända liksom. Det var jättefint när jag åkte. Men jag kan inte få någon bra bild. Så jag filmar det när jag åker och hämtar den igen. Nu ska jag ringa och beställa lite mat. Och sen in på Ica och köpa lite snacks. Sen ska jag hem, fortsätta redigera lite, spela lite Dreamlight. Bara ta det lite lugnt. Jag har ju också krånglat till det med någon telefon. Men jag tror att jag tar det sen. Jag har krånglat. Klockan är 28 och jag är hemma och jag har inte ätit middagen. Jag är så jävla hungrig. Katterna väntar på mat också. Me too. Jag måste verkligen äta, för fan det bara bränner i magen. Jag har inte ätit som Bella var. Åh nej. Men jag hoppas att Andreas var det trevligt. Att han har det bra. Min lilla kutte, vad söt han är. Men ja, jag har krånglat med min telefon. För när Bella ringde, hon bara, jag hör det knappt, det låter dåligt. Och jag vet att jag har krånglat lite grann förut. Mitt abonnemang går ut i februari. Halebop hade jag. Hade. Och där får man ju byta. Alltså ta en ny mobil 3 månader innan. Och det har jag tyckt varit bra. Så jag, ja men jag gör väl det. Jag hade tänkt använda den här så länge som det går. Jag kände att nej, alltså det måste funka. Jag gick in på Halebop och skulle beställa. Sen bara, beställningen nekades på grund av ditt kreditvärde. Och jag bara, ursäkta, vadå? Så jag chattade med dem och bara, hallå, vad är det som händer? Jag har haft Halebop i så många år. Det har aldrig krånglat. Och de bara, ja men jag ser att du har liksom lite grann att betala på Telia Finance som man betalar genom. Och jag bara, ja alltså, det är ju den här telefonen, men jag brukar ju kunna byta 3 månader innan. Och de bara, ja men då har du nått din, kom igen, din maxgräns. Och jag bara, vadå maxgräns? Så jag gick in på Telia Finance och tittade. Då är min maxgräns, alltså kreditgräns, 5000 spänn. Och jag bara, sen när då? Och då, hon bara, ja, de baserar ju det på ditt din årsinkomst. Och jag pluggar ju nu. Men jag visar, jag har pluggat 2 gånger förut. Varför blir, jag kan inte byta telefon just då kanske, jag vet inte. Så jag bara, nej. Men hon bara, men man brukar kunna höja, men när maxgränsen, så hör av dig till Telia Finance. Så jag ringde dit och hon bara, ja nej men precis, det är nog för att du studerar då.
Ja, jag kan se på din årsinkomst att det är därför du har den här gränsen nu då. Vi har tagit bort det här med att höja maxgränsen. Så vi kan inte göra det längre. Då var det så här, okej. Okay. Men vad händer då nästa år i februari snart? När liksom mitt abonnemang har gått ut. Jag får verkligen byta telefon. Jag får ju det nu redan. Eller om telefonen går sönder. Så att jag måste ta en ny. Då får jag ju inte göra det heller eftersom maxgränsen bara är 5000. Vilken telefon kostar 5000? Så att jag letar runt. Jag tänkte att ja, men Tele2 som Andreas har. Sen hittade jag Comviq. Eller Lotta sa Comviq för att det var ett billigt till. Så jag gick in där och tittade och bara ja, men det var ju också billigt. De hade studentgrejer och liksom sånt där. Jag ringde dit och de bara ja, men det är bara att du beställer. Jag bara, jaha. Varför är det så enkelt här för? Så jag beställde en Galaxy S23 och S21 nu. Kommer om 1 till 3 dagar. Mitt telefonnummer får följa med. För sen var jag tillbaka till Halebops kundtjänst och bara, men jag betalar av det sista på Telia Finance och mitt abonnemang då, eller vad det är. Så säger vi tack och hej då. De bara, vad tråkigt. För då pratar jag med någon ny. Hon bara, får jag fråga varför du vill säga upp ditt abonnemang? Så skrev jag, men jag är student, jag kan inte ta en ny telefon som jag brukar. Fast jag varit kunder i flera år och sådär. Ja, jag förstår, vad tråkigt. Hoppas du kommer tillbaka och sen hjälper de mig då. Så att jag fattar väl grejen att de vill liksom så här, att man ska kunna betala av. Men det har väl aldrig varit något problem. Alltså jag har ju alltid betalat allt som ska betalas i tid. Aldrig varit sen med någonting. Jag går på CSN, jag är inte liksom urfattig ibland. Men ja, nu det är på vägen, ny telefon till mig i alla fall. Jag ska äta. Nu orkar jag inte. Friterad fläsk, gräkor och kyckling och lite vårrullar. Det här var en kombo. Så det var så här förrätt, vårrullar, det här är sås, sallad. Så att jag ska göra det här, titta på lite tv, kanske spela lite, redigera lite mer. Sen hämta Andreas. Det här var allt för idag. Jag tror att jag hittar dit nu så jag kan hämta han och då ska jag visa hur fint det var det. Tack för idag.